Vad tycker du om den nya tobaksutredningen? Ja, den är som sagt var som vi avslutar med här nu. Det är ute på remiss och vi får se vilka förslag man väljer att gå vidare med. Jag tycker det är bra att vi har en folkhälsominister som vill göra någonting åt tobaken. Och när det gäller smak, sättningen på snuset, att man ska ha blanka snusdoser och inga innehållsförteckningar, vad tycker du om det? Ja, jag har inte gått igenom alla remissvaren heller, men spontant tycker jag att för mig som snusare skulle inte det vara något större problem. Snusar du? Ja. Och man får inte lov att se förpackningarna heller i butiken, är det inget problem heller? Nej, det tycker jag inte är ett problem alls. Jag hängde med några som skulle köpa cigaretter i England och de var bakom en disk. Och snusen köper jag ofta i en automat. Så här, man får ett kvitto och så stoppar man in och så kommer den ner. Och då är den väl dold, så att jag kan inte se att det är något stort problem. Vi använder tobak i lika hög utsträckning som andra jämförbara länder. Ändå så har vi en av världens lägsta nivåer av tobaksrelaterade sjukdomar. Forskarna tror att det här beror på snuset. Kände du till detta? Nej, inte exakta siffror, men jag har hört det. Är det inte bra då att vi snusar? Det är bättre att vi snusar än att vi röker. Men jag tycker inte att man alltid behöver jämföra snus med cigaretter. Man kan också jämföra snus med att inte bruka tobak alls.